Sebastian Wendel Martinez, MMA-nytt här med Rostem Kurdemus Prime Akman som precis vann på Superior Challenge 19. Yes. Det var en tuff match och inte utan motgång. Även innan han hade problem med vikten. Wow. Du tog matchen ändå. Och ja, vad känner du nu efter en hårt vunnen match så här? Ja, så grejen är att han tog den på lite mer en veckas notis. Att han inte grejade vikten, det var oprofessionellt att han tog. Han kunde sagt catchweight. Han var 3 kilo över. Det är inte lite alltså, men jag tvekade inte en sekund. Jag är bara glad att jag fick match. Jag fick halva hans lön, klagar inte. Yeah. Och det var ju en vild match. Han började starkt, fick in en nedtagning. Och du brukar ju ändå inleda liksom vad den som för matchen så att säga. Nu var det han som snarare fick lite övertag. Vad kände du där i öppningssekvenserna? Alltså jag visste att han var stark grappler, så jag blev inte orolig att han tog ner mig. Det var bara att jobba metodiskt och lugnt. Jag var inte stressad, jag tog min tid, straffade han lite på marken. Tog mig upp och så jag visste att fortsätter han gå på nedtagning och inte får som det blev sen, då kommer han tappa självförtroende och han kommer börja gasa ut och då börjar det hela tempot. Och du fick in ett väldigt bizarrt sår i bakhuvudet, så något konstigt slag är det, syns ännu tydligare nu. Väldigt bizarrt, men du sa att du märkte inte det under matchen, men i rondvilan, vad tänkte du då? Nej, ingen aning, han bara kom och plåstrade om, jag tror han skulle fixa mitt öga, det kändes fullt. Mm. Han bara, mitt bakhuvud, jag fattar ingenting. Och jag fattade inte förrän du har sagt till mig nu att det var ett bizarrt sår. Så jag har inte känt någonting faktiskt. Okej, men då var du inte rädd att matchen skulle brytas eller någonting? Nej, så? Jag hade ingen aning, det var, alltså, jag har ingen tanke på det alls faktiskt, ingen tanke på det alls. Ja, du började hitta distansen, hitta rytmen, du lyckades försvara nedtagningarna bra. När var det du kände att du hade honom? Alltså, i andra ronden jag kände att jag hade han. Men jag vågade inte riktigt släppa lös, för att ibland jag släpper lös blir för vild och då går de på nedtagningar. Så jag höll mig tills jag började hitta min distans bra i tredje, då började jag ösa på. Och du fick han mot buren och du öste på med slag och vi tänkte nu är det slut. Ja. Vad kände du där när du efter lite motgång inledningsvis fick in en så fin seger? Man såg det, ditt ansiktsuttryck efteråt. Ja, det var fett nice faktiskt. Det är sådana här matcher man vill ha. Man får kämpa, man får visa att man har hjärta, vem man är. Matcher man vinner på 5 en minut, 2 minuter, det är inte alla som fightas. Man får gå tuffa matcher, det är då man mår bra. Vi älskar att fightas, det vi gör. Och du fortsätter, du går från klarhet till klarhet. Du kom nyligen från en vinst över Frode Vitaly-Sansen, en etablerad veteran. Nu har du tagit en Team Nogueira-fighter som också har en hel del matcher i bagaget. Vad väntar Kurdemus Prime härnäst? Alltså jag har utmanat hela Sverige. Jag menar allvar. Jag vet inte om jag kommer vinna, men jag är redo att testa mig själv. Jag vet att jag kan. Det är en tuff match för vem som helst. Ge mig titelmatch och peer, ge mig UFC, ge mig Bellator. Ge mig någonting så kommer ni få se bra show. Där ser ni. Vi vet att Kurdemus Prime levererar, så det är dags att ge honom det han behöver. Titelmatch, någonting stort eller någon i Sverige som faktiskt antar utmaningen. Det här var Sebastian Wendel Martinez med Rostem Akman på Superior Challenge 19. Tack så mycket, grattis på vinsten. Tack. Tack så mycket.